Yes. Hur går det, Mikael? Jo, det går bra. Vi har precis satt igång dem med en liten grundskiss på som vi har här framme på Praj, och så sitter de med bikuper och pratar igenom de olika bubblorna här. Alltså det är ganska stor verkstad liksom, och försöka bre ut och bre på med data och information. Jag tycker inte det ska vara en kille bara för att... Jag tycker det ska vara som han, bara för att de andra... Så det här är första steget liksom. Det är spännande just nu.